Du har ljus här i vårt hus. Inte så mycket snö då. Nu kör vi! Tut tut! Vi ser om vi kommer ner. Vi tänkte, vi behöver inte skotta. Behöver du inte. Men ner kommer väl ofta. Man har en snackspåse som är större än sin packning. Här har vi cyklat. Ja, men det är gott för det var jobbigt upp för packningen så just här. Det syns inte på filmen, men det är typ 3 mil släpig uppförsbacke och vi hade damcyklar utan växlar. Ja. Så det var plågsamt. Det rekommenderar jag inte. Det är jättefint. Vildmarksvägen. Det är själv för namnet. Vi har ungefär 1 timme kvar till Jormvattnet. Där vi ska spela på Jormstugan som är ett Folkets hus. Ja. Vi har ju ett samarbete med Folkets hus och parker där vi åker runt och spelar lite på olika väldigt spännande Folkets hus. Träffar massa roliga eldsjälar. Ja, för att vi har ju en dröm om att spela på alla Folkets hus i hela Sverige. Mm. Och nu har vi som tur var fått hjälp av Folkets hus i södra och norra Norrland. Mm. Så då får vi åka till den här ställen och det är ju extremt klart. Mm. Så får vi stanna. Så här fina ställen. Ja, vi ska inte spela med syndromet. Vi ska spela vår barnshow som heter Vi älskar rock. Där vi spelar hårdrock för barn som får uppleva en rockkonsert. Mm. Hej. Hej. Vad har du gjort? Jag har inspekterat skogen. Mm, var det fint? Det var väldigt fint. No, I'm not the only one. Come here just to be let down. But this time. America drag me under. Ska vi bara hitta... Ska vi till nu? Korpens öga. Korpens öga. Det låter ju dramatiskt. Ja, men dit kanske vi inte. Det kommer att stå på Jormvattnets Facebookgrupp. Vi i Jormvattnet var en mystisk vit skåpbil. Ja. Kör jättelångsamt genom stan och verkar titta väldigt intensivt på alla hus. Stirrar maniskt på alla hus som kan se. Vad är det här? Det är ingen fara. Det är bara vi. Som inte hittar. America fuck me up.
Ja, perfekt. Yes. Mm, passar? Yes. Ja, det passar ju. Det är ju rock. Jösses. Just det. Ja, vi är på Korpens Saga där vi ska få bo. Supermysigt. Mm. Det finns både hästar och hundar. Så fint. Här finns det en liten stol. Här kan du sitta. Kan sitta och skriva någonting. Läsa om en tidskrift. Välkommen till Frostviken, det där är jag nu. Vad är det för sägen? Det handlar om en stenåldersman som bodde på som en tange ut här mot sjön. Mm. Som var ute och jagade här. Han hade ju först hittat en korp som var skadad och så tog han hand om den. Och sen så var de ute och jagade och det kom in jättedåligt väder och dimma och bedrövligt väder. Så, så de tappade kontakten hela tiden. Och då bestämde sig korpen att offra sin öga för att platsen ska öppna sig. Och nu för tiden behöver man inte offra ögon och så för att platsen ska hållas öppen. Men vi brukar säga att nu för våra gäster det viktigaste som är idag. Att se av sin tid, att lägga på såna här små glesbygdsställen. Ja. Och på det sättet kan man hålla marker öppen. Ja. De höll ju på för några år sedan och skulle sälja bort den här Jormstugan. Och det blev ju så här ramaskrig. Liksom. Det var ju en klick som ville det verkligen. Men då skulle det ha blivit liksom så här fritidshus i bästa fall. Det, jag tycker det är så fascinerande med alla de här Folkets hus också. Ja. Att man har kunnat byggt upp dem med så ideella krafter och ett ställe där alla samlas och sådär. Vilket, oj. Ett välkomnande till Jormvattnet. Mm. Fantastiskt. Tror de har bio här? Ja. Det var ju någon film på där som man kan se. Ja. Nu har vi fått instruktioner att vi hittar inte till Folkets hus för det finns ingen adress. Men vi ska köra ner för grusvägen och sen till höger. Mm. Och sen ligger det mitt emot campingen. Just det. Så är det på landet. Rätt så behöver man inga adresser. Alla vet var det ligger. Här vet du. Har de gatlampor och grejer? Vi ser om det är någon här. Det ser väldigt mörkt. Det ser ju gott. Naja. Det är ingen annan här. Nej, som vanligt så är vi ju alldeles för tidiga. Det är vi ju nästan alltid. Mm. Och det är nästan aldrig någon plats vi kommer för vi är alldeles för tidiga. Och vi lär oss aldrig. Nej, men jag tycker inte om att vara sen. Det är jobbigt. Ja. Hej! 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 Var det ni som var uppe på Ridjorm nu? Ja, ja precis. Ja, okej, det var ni. Ja. Mm. Hej! Hej! Hej, Lisa! Hej! Hej, välkomna! Tack! Kul att vara här! Vill du komma? Ja! Ja! Det blir hur många vi blir? Ja, ingen aning. Vi vet att det kommer lite barn, sådana man känner. Liksom. Ja, okay. Vi har ingen aning. Känns som vi har två redan. Ja, håller på att värma upp. Ja, hur mycket aktivitet och verksamhet har ni? Ja, det... Vi har inte haft något mycket såna här saker, så det är jättekul att prova på. Annars är det mest återkommande evenemang. Folk hyr för att ha fester. Ja, just det. Mm. Det är liksom samlingslokalen i byn. Ja, precis. Mm. Och så är det ja, men Lucia-fest och lite såna olika saker. Mm. Men, vad är ditt drömevenemang? Oj. Jag vet inte. Det vi vill fokusera på är ju barnen egentligen. Mm. För vi känner att även om de bor så här, vi föräldrar har valt att bosätta oss så här, så vill vi att de ska kunna få ja, lite samma möjligheter som barn som bor i städer. Det är klart det blir inte samma, men i alla fall att de kan få lite utbud. Mm. Ja. Känns som att det här går nog bra, vi kan göra det fler gånger. Det ja, känns ja, men jag ska absolut. Aldrig mer göra nej, det. Nej, det här vill vi göra fler gånger. Det här är ju... I stort sett alla barn i byn. Ja. Och så kom det någon utifrån också. Ja. Så... Hitta engagemanget i det lokala. Ja, liksom. Ja men precis. Ja. Så folk tycker att det är kul när det händer någonting. Ja, det... precis. Jag vet inte om hon ska längre fram. Men hon har väldigt långa ben. Vänt, spinnigt.
Ja. Glamoröst det blir. Man står gömd bakom sidan av scenen och fixar håret. Snart så. Här är också instrumentförvaringen backstage. Vibrantsläckaren. Det blir bra. Ska jag säga något? Om du vill. 3 minuter kvar. Kör vi. Strängarna övers på gitarren är ju samma som basen. Så kan man spela man kan lite på gitarren. Lite på, man har en annan gitarr, ja, så kan man ha på en gitarr. Om man inte har en bas så lärde jag mig spela att jag lånade pappas gitarr. Och så lärde jag mig var strängarna satt liksom. Ja! Får använda den. Ja, jag ska använda den på idrotten. Ja, det var smart att det var just gympabossen. Det är just med gympabossen. Vad fick du? Jag fick 2 sorters chokladkaka. Och saft. Jag fick maräng. Och, det viktigaste av allt, så fick vi ett förband till vår nästa Jormspelning. De bildades här nu. Det är ett historiskt ögonblick. Nästa gång vi kommer hit så ska de spela. Vi kan vara förband till dem. Ja. De är säkert mycket bättre än vi är. Oj, oj, oj. Vilken show. Ja, vilken publik. De höll också på otroligt mycket efteråt och röjde. Så är det när man är på rockkonsert, att man fylls av energi och så vill man bara fortsätta rocka. Det är ju så. Ja, det var kul. Ja. Nu ska vi också försöka fylla oss av energi och plocka ner. Home sweet home. Hej Dan. Ah, det är en hoppy. Det är en hoppy. Ah, det är fint. Ah, det är mysigt. Åh, vilken gullis. Och nu kommer den till. Hej. Du är lite mer stillsam. Ja, du är så hoppy. Sluta bara. Va? Vill du bo här med oss? Vill du det? Vill du det? Vill du hoppa upp i sängen? Ja. Åh, det är mysigt. Oj. Ja. Man är helt uppfylld av alla känslor. Att alla var så fina och att de gillade det så mycket. Men eftersom hundarna är här så tänker jag att Elin också är. Och att det kanske bankas mat. Nu är jag hungrig. Det får vi se. Vi går och kollar. Som en mangosås. Det låter fantastiskt. Och vitlökssås typ. Och sen så är det älgört och vatten där. Nu har vi ätit nog med vitlök för att skrämma bort alla vampyrer flera års tid framöver. Men det var jättegott. Ah, vilken festmåltid. Ja, verkligen. Det här är vi inte vana vid. Nej.
Det var ju lyxigt som tusan. Mm. God morgon. Nu ska vi bara köra 6 timmar hem. Ett så brett. Det är en som har gått upp lite tidigare. Är du hungrig? Nej, jag är pigg. Jag sover så gott. Mm. Jag är så pigg. Mm. Jag är nog aldrig pigg på morgonen. Okej. Okay. Oh, nu är för gott. God morgon. Hej, oh, vilken gästning. Min lilla plutt. Jaha, fick du en puss? Hej, god morgon. Har natten varit god? Ja, det tycker jag. Så som är stilen. Det är något med den här platsen. Alltså nu ska jag singa på mitt tecken här. Mattias, kan du inte berätta om den här dunderklumpen som jag inte vet något om? Nej, han står ju efter en jorden. Wow! Det är ju en film. Ja, så jag kommer att ta ett par nocken och sådär. Det är Volgers. Som handlar ju väldigt mycket om vad som är viktigt i livet. Att det inte är pengar och dyra ägodelar och sånt som faktiskt ger en glädje och känsloupplevelse. Figurerar ju jätten Jormberget som en karaktär. Mm. Som vi har bakom oss. Bakom oss här. Oj. Du måste fälla mig. Ja. Hennes fot är också lite under och på ens fötter. Ja, du är duktig. Ja, precis. Filma inte bilen. Finns han. Stäng av!